någonstans? Jag vet inte, den jävla tårtan funkar inte! Fan! Alltså vi har kanske hållit i flera timmar nu! Aldrig mer fett kan jag se bara. Jag sa, kolla liksom, jag har gått ner mycket som jo! Är. Ja! Alltså vi har gått i flera timmar nu! Fan, jag tänkte inte gå mer alltså! Jag är hungrig. Fan vad trött jag är! Nu förtjänar man lite smör. Stopp i hälsans namn, Anna Skipper, hälsopolisen. Hej! Kända i rösten. Saltkaka. Är det saltkaka? Har du ätit någon? Nej. Nej, vad menar du? Det är munnen då? Bajs! Vad gott. Med mycket socker. Smör. Väldigt mycket härdade fetter. Det känns till resten av magen. Och du? Ja. Får ingenting. Dra med mina bröst! Blis? Jag är väl på blis. Mm, du, det här innehåller 25 sockerbitar. Har du druckit fler sådana här idag? Mm, eller? Nej. Oj, oj, oj. Vad har gjort att du fått den här magen? Det här är absolut ingenting för er. Mm. Har du rymt från fäckan? Nej, vi var ute och sprang. Joggingtur, du vet alltså. Jag ska hjälpa er att få bort den här. Anna Skipper är vår gud! Anna Skipper är vår gud! Hon ska få er att må bra! Hon ska få er att må bra! Springa, jogga varje dag! Springa, jogga varje dag! Alla kilo faller av! Alla kilo faller av! Och om det inte är så bra! Och om det inte är så bra! Åtta intensiva tränings- och bantningsveckor har nu gått. Och Ella och Anna förberett sig inför bit 07. Här kommer de. Ja, ni ser verkligen jättesnygga ut. Hur känns det, Anna? Alltså, jag måste så bra. Jag har aldrig varit bättre. Det här är bara mitt sanna kall. Jag vet att jag kommer vara så här i hela mitt liv. Jag kan inte fatta att jag varit fet. Nej, och du då, Ella? Nej, det känns skit. Jag saknar choklad. Jag saknar min mage. Förut kunde jag ha tallriken här, men måste jag använda på ordet. Okej, och nästa vecka då ska vi hjälpa Johanna, som var modell i sina unga dagar, men på 2 år har hon gått upp 20 kilo. Vi ses nästa vecka. Hej då!